I denna guide kommer vi gå igenom hur man importerar en fil med produkter. För att importera helt nya produkter måste vissa obligatoriska egenskaper finnas med i filen, såsom produktnummer, produktnamn på basspråket samt pris i basvalutan. För att uppdatera befintliga produkter behöver endast produktnummer samt den egenskapen man vill uppdatera, exempelvis lagersaldo eller pris, finnas med i filen. Många butiker brukar få produkter från sina leverantörer i en textfil. Formaten som stöds är CSV, TXT, TAB eller SKV. Om filen är i något annat format, exempelvis Excel, XLS och XLSX eller Mac och Numbers, måste man spara om filen innan den kan exporteras. Vi kommer gå igenom detta lite senare i guiden. Börja med att öppna filen i ett kalkylprogram. I detta exempel använder vi gratisprogrammet LibreOffice Calc, men även Excel och andra kalkylprogram fungerar. Det viktigaste när man har öppnat filen och ser hur innehållet ser ut, det är att egenskaperna ligger i varsin kolumn samt att specialtecken som Å, Ä och Ö ser korrekta ut. Om det är något som inte är korrekt måste man stänga ner filen och försöka öppna den igen. Om man använder LibreOffice Calc kan man enkelt se till att öppna filen korrekt. När man har dubbelklickat på filen så öppnas ett fönster med en förhandsgranskning. Man kan i detta fönster välja hur filen ska öppnas. I detta exempel ser det lite rörigt ut i det stora fältet, så vi behöver göra några justeringar innan vi kan öppna filen. Om vi tittar i förhandsgranskningsfältet så kan vi se på översta raden att rubrikerna finns där och att det finns även ett semikolon mellan varje rubrik. Vi kan nog anta att det är semikolon som är fältavgränsaren denna filen. Vi kryssar i semikolon och ser hur det blir. Mycket bättre. Men det verkar ändå vara något som inte stämmer. Och det ser vi på vissa tecken som Å, Ä och Ö. Detta innebär att teckenkodningen inte är korrekt inställd. Den vanligaste teckenkodningen som används är Windows 1252, även kallad Windows Latin 1, eller UTF-8. I detta exempel är det Windows 1252 Win Latin 1 som är förvald, och då testar vi att ändra till UTF-8. Nu ser det bra ut, Å, Ä och Ö stämmer. Sedan öppnar vi filen. Om vi tittar på produkterna så kan vi se att alla produkter utom en har lagersaldo samt att 4 produkter har extrapris. Inga problem, denna filen går att importera. Tänk på att om filen är i något annat format än CSV, TXT, TAB eller SKV så måste filen sparas om. Gå i så fall till Arkiv, spara som. Vid filformat välj text CSV. Kryssa i redigera filterinställningar och klicka sedan på spara-knappen. I pop-up-rutan som visas väljer vi UTF-8 som teckenkodning, semikolon som fältavgränsare och så ser vi till att citattecken är valt i strängavgränsare. Klicka sedan på OK-knappen. Nu är filen klar att importeras. Gå till sortiment, importera. Välj filen som ska importeras. Och välj sedan automatisk vid fälten separeras med samt teckenkodning. Då känner systemet av vilka avgränsare och teckenkodning som finns i filen. Klicka sedan på fortsätt. Eftersom vår importfil innehåller kolumnrubriker på första raden kryssar vi första raden innehåller kolumnrubriker. Sedan måste vi förklara för systemet vilken kolumn som innehåller vilken egenskap. Eftersom vi har kolumnrubriker på första raden är det enkelt att välja och matcha varje kolumn. I detta exempel vet vi att kolumnen som heter EAN är helt tom. Då behöver vi inte välja den utan låter den vara inställd på ignorera kolumnen. Denna kommer då hoppas över i importen. Vet man med sig att man kommer göra om denna importen flera gånger, kanske en gång i veckan eller en gång i månaden, kan man spara en mall med kolumnordningen. Så slipper man sitta och matcha kolumnerna en och en varje gång. Kryssa i så fall i spara kolumnordning till framtida importer. Klicka sedan på starta importen. Om man har kryssat i spara kolumnordning till framtida importer måste man ange ett namn på denna mall. Ange ett namn, exempelvis dagens datum samt nya produkter. Klicka sedan på spara och starta importen. Beroende på hur många produkter det är som ska importeras så kan det ta allt från några sekunder till flera timmar. Vi kan se hur många rader som påträffades i filen samt hur många produkter som importerades. Eftersom vi endast har 7 produkter så går det väldigt fort.
Vi kan klicka på produkter i menyn för att se hur resultatet blev. Här finns våra produkter. Vi kan även se till så att produktgrupperna blir rätt. Klicka på produktgrupper i menyn så visas här grupperna och deras undernivåer. Allt ser korrekt ut och denna filen är nu importerad. Hoppas att denna guide har klargjort hur man importerar produkter i Abicart. Kommentera gärna och lämna synpunkter i kommentarsfältet. Har ni frågor är ni välkomna att kontakta vår kundtjänst på support@abicart.se.